They're off. Fast and to the lead, number 5, Super Photo Bood. On the outside there, number 7, Spickleback Face with the Swedish guy, Ulf Olsson in the bike. We have 4, Love Dancer, Rick Ebbinge, behind the leader. The leader is 5, Super Photo Bood, up to the 500 meters. The time, first 500. 1:12.5. On the outside of the lead, we have the big favorite, number 7, Spickleback Face. I ledningen alltså Maltas representant Rodney Gatt. Han kör här nummer 5, Super Photo Bood. Har på utsidan den stora favoriten, 7, Spickleback Face. Tränad av Robert Berg i sulken, sitter här i World Driving Championship, vår svenska representant Ulf Olsson. Dessa båda utgör tätpar här när de närmar sig 1000 meter och vi har travat inledningsvarvet på 1:14.4. Bakom ledarduon finns i andra spår nummer 6 Karja, där invändigt 4 Love Dancer. Där bakom nummer 3 Sund Botibast i par med 10 Top Gear som hittas i tredje utvändigt. De har dryga 800 meter kvar till mål. Längre ner, nummer 9, Radja Dan Wern. Invändigt 11, Quite Windy. Ut på den sista bort långsidan har vi dem. Där bak, ett Ornas, 12 Lider Brodd och 2 Cocktail Chip. När vi har i ledningen nummer 5, Super Photo Bood. Nu satt under press utav nummer 7, Spickleback Face. Det är Ulf Olsson som sätter tänderna i ledaren. Nummer 5, Super Photo Bood, leder med 7, Spickleback Face på utsidan. Där bakom bidrar sin tid nummer 6, Karja, i perfekt slagläge för Australiens Todd McCarthy. De kommer här i utgången av den sista svängen. Nummer 5, Super Photo Bood. 7, Spickleback Face, Ulf Olsson. Då kommer Karja för Todd McCarthy. 7, Spickleback Face, håll dock greppet. Det lutar åt svensk triumf här. Ulf Olsson bakom 7, Spickleback Face.